Hejsan, här har vi två morgonpigga seglare som är på plats redan inför sprinttävlingarna idag här i Linköping inför SM i Trisjolle. Då ska vi se, vad heter ni? Ni får presentera er. Jag heter Rebecka, jag står på ryggen. Och jag heter Julia. Ja, och ni kommer från Domshamns båtsällskap, det syns också väldigt tydligt där. Ja, precis. Vad tycker ni om det här med sprint? Tycker ni om det, eller hur, vad har ni för känslor inför dagen? Alltså, det är första gången vi kör sprint, så det är väl... Ja, fast ändå lite brukt köra kursan. Ja, nu. Ja. Ja, så ni tycker det ska bli spännande då första gången? Ja. Ja. Vad roligt, då får vi önska er lycka till och så får ni fortsätta rigga båten här och se så att ni har koll på läget. Bra, tack så mycket.